uppgiften 1118. För vilka positiva heltal på A är kvoten 36 dividerat med A delat med 10 mindre än 1? Det första jag gör, detta skriver om det här som en olikhet, alltså 36 dividerat med A genom 10 ska vara mindre än 1. Sedan är målet att försöka få A ensamt. Och nu är det ju nere i nämnaren. Så det jag gör är att jag tar och multiplicerar med A delat med 10 på båda sidor här. Och då ska jag ta en liten penna för att visa. Så jag tar och multiplicerar med A dividerat med 10 på den sidan. Multiplicerad med A dividerat med 10 på den sidan. Då kommer det där och det där att ta ut varandra. Så kvar på vänstersidan har jag bara 36 mindre än 1 multiplicerat med A. Det är A delat med 10. Och nu så var målet att få A ensamt. Så därför så multiplicerar jag med 10 på högersidan. Och i matematik får vi göra vad vi vill så länge vi gör samma sak på båda sidor. Alltså multiplicerar jag med 10 på vänstersidan också. 10 multiplicerat med 36. Det är 360. Mindre än A. 10 delat med 10. De två tar ut varandra. Så kvar där får jag ett A. Så här har jag mitt svar. Svar. Ska jag tolka det? A är större än 360. Så för A större än 360 så är kvoten då 36 delat med A genom 10 mindre än 1. I B-uppgiften så får jag frågan när den här kvoten är större än 36. Alltså när 36 delat med A genom 10 är större än 36. Återigen vill jag få A ensamt. Så jag börjar med att flytta över det på höger sida. Genom att multiplicera med A genom 10 på vänstersidan. Och multiplicera med A genom 10 på högersidan. Det gör att den och den tar ut varandra. Och kvar på vänstersidan har jag bara 36. Och på högersidan så har jag 36 multiplicerat med A genom 10. Så sen ska vi ha större än då. Nu ser jag här att det här är 36 gånger A delat med 10. Jag tar och ser till att det här division delat med 10 här försvinner. Och det gör jag genom att multiplicera med 10 på högersidan. 10 dividerat med 10, det blir 1. Men om jag multiplicerar hela högerledet med 10 så måste jag multiplicera vänsterledet med 10. Sådär. 10 gånger 36, det är detsamma som 360. Och på högersidan har jag kvar 36 gånger A. Alltså 36A. Nu vill jag ju få A ensamt, så jag dividerar med 36 på höger sida. Och det får jag göra om jag dividerar vänsterledet med 36, alltså vänster sida. 360 dividerat med 36, det är 10. Större än 36 delat med 36, det blir 1. Så här är det bara kvar ett A. Det där och det där tar ut varandra. Och här då har jag fått mitt svar.
A ska vara mindre än 10. Så skriver jag då svar. För A mindre än 10.